Hej och välkommen till video på vår kanal och idag spelar vi Egg Wars på CubeCraft med Josef. Nu gör vi. Ursäkta om det kommer att lagga lite, men ursäkta om det kommer att lagga lite. Vi tar den här nere. Där ser du den här Arena 51. Vänta, du. Ska vi försöka hitta någon man kan vara två på? Hur ser man det då? Det är ganska få platser. Den här sex, den är vegetab... Den är inte full. Den vegetables. Där uppe. Fort. Fort. Red, red, red! Är det inne ens? Jag är inne! Nej, men hallå, ta rosa, rosa, rosa. Ja. Okej, en varning, vi är inte så bra på detta. Varning, jag äger. Hur ska man komma upp på taket? Man hoppar. Aha. Den här banan är jag. Titta den här mitten. Eller det här Den är asnygg. Det är inte ens mitten, och sen är det mitten till. Mitten till. Okej, vart är järn? Jag ser ingen järn. Där. Du, vill du bygga det rätt in i mitten så att vi... Jag är sneaky-peaky-like. Nej, men hallå, kan du... Men kan du i alla fall bygga till ringen, därför där kan man så här gå på och göra om jätteenkelt. Men hallå, om du får 10 guld genom mig, okej? Men gulden är inte uppdaterad. Nej, vad kostar det då? Ja, men du måste gå in i mitten. Fem, ja. Fem vadå? Guld. Okej, jag fixar mitten då. Jag kommer med... Jag har bara 62 blocks. Om det räcker. Redan. Okej, du får vara hemma, okej? Okej, jag har två svärd, ett åt dig och ett åt mig. Var hemma, på taket. Tack. Du, oj. Om jag tänkte att du skulle komma hem, därför jag har lite grejer åt dig. Mm, jag kommer, jag ska bara hämta lite guld. Ja, hämta mycket guld. Försök att inte dö. Du, det ligger ett sådär. Men ta upp det, ta upp det. Så att det kommer någon annan, bara haha. Jag vet om. Nej. Jag har aldrig kört den här banan. Alltså, vad, oj, vad många ägg där. Som bara rasar. Du, jag ninja. Nej. Jo, men det är ett ägg som inte är inburat grannens. Men jag, vart är guld? Vart är gulden? Den är ända in i mitten. Ja, men jag är ända in i mitten. Men vart ända in i mitten? Alltså, man kanske kan gå upp här. Det finns två iron generators så du bara vet. Jag har 8 diamanter. Ja, oh, gå in. Men jag hittar ju inte guld. Dog alltså. Blä. Bra. Du ser att jag har ninjat över till någon, va? Ja. Undrar om hon har sin guldgenerator igång? Ja, där. Kan du komma hem, eller? Ja, jag kommer hem. Alla guldgenerators är nere. Hur får man guld då? Ah, där! Nej! Det där var ju osmart, Josef. Vadå? Jag köpte hela mitt inventory med hjälmar. Vad för hjälmar? Gissa. Läder. Ja. Men läder är inte dyra. Nu ska jag starta igång var... Vad heter det? Guld. Har du guld? Ja. Du sa att du inte hittar guld. Men nu hittar jag guld. Men nu vet jag inte vart guldgrejen är på vår. Där uppe. Vad kostar det? 10 guld att lulla upp. Du, vill ha lite armor? Oh, ja, jag var. Jag är hemma, fattar du? Här. Har du en full armor hos mig? Mm, nej. Jag hade inte tillräckligt mycket med saker. Låt mig... Här är diamond generatorn! Jag vet inte vart du... Ah, shit! Inne i huset! Ursäkta för detta laget. Vad kostar det för det där då? 5. Men, då måste du gå in i mitten igen. Hur mycket demondes har du? Inga. Hur mycket har du? Men du tog väl demondes? Men jag dog. Jaha, du dog ju. Det visste jag ju. Och så dör jag igen!
Av vem? Ingen. Jag tog typ självmord. Alltså jag kastade ut alla de här himla hjälmarna. Smart, smart, smart. Men nu du glömde, du fick inte ett svärd av mig va? Nej. Ja, då glömde jag ge dig ett svärd. Men jag vet inte vart diamanten är längre, så får snart... Där. Mm. Det ska finnas mer diamanter. Med. Inte skifta på den. Det är farligt. Vi är rosa. Mm, det är vi är rosa. Och du är hemma. Ja, jag är hemmafru. Ja, du är hemmafru. Så, nu kommer jag hem. Med 8 diamanter. Alltså, nej, jag blir snart arg. Dog du? Nej. Om jag hade dött skulle jag ta självmord. Vad ändå? Du ska få ett svärd av mig. Där. Varför har du inte armor på dig? För jag dog! Ja, just det. Du kan få lite hjälmet här. Jag har burat in där uppe. Ja. Där har vi diamanter som kan komma. Har du mat eller? Det får du köpa själv. Vad kostar det för det den då? 20 island, så. Alltså, det känns som bara jag gör något här. Men jag har köpt mycket grejer här. Det har jag inte alls. Jag har köpt mycket grejer, men jag har gjort mycket grejer. Men jag håller på att fixa min grej så att jag kan få här. Jag måste... Åh, diamond. Just, jag ska ha 10 guld. Finns där uppe. Jag får hur mycket guld har du tagit? Mycket. Mm, jag följt det. Jag har bara en på mig. Men... Jag köpte ju ett ironsword. Jaha. Varför köpte du inte yxa? För att jag orkar inte. Men ge mig guld om du har det. Men okej, här. Du ska uppdatera va? Nej. Men det måste du göra. Men vad ska jag uppdatera? Guldgeneratorn. Men det kostar diamanter. Ja, en level 2. Den är level 1. Kostar det diamanter att uppdatera den? 20 guld. Nej, 10 guld. Alltså vi ligger efter känner jag. Men bry. Så nu är den. Shit. Vadå? Lag. Mycket lag? Mycket. Jag ska göra armor. Jag måste fixa en chestplate. Jag behöver 10. Du kan väl fixa obsidian. Vänta. Jag ska bara gå in på Skype. Nu är det någon som ringer va? Så. Vem var det? Albin. Jaha. CS-mannen. CS-mannen. Jag köper en guld chestplate. Nej, en iron chestplate. Det är det inte alls. Jo, du... Nej, han är Shane. Men du, ge mig diamanter. Du... Jag måste bara ha en till! Men vad ska du göra? Vänta här, du får den. Jag vill ha alla. Så, nu ska jag bara köpa en chestplate. Du fick min Shane chestplate, så du bara vet. Ursäkta nu om det står stilla. Men, hallå. Ja, vad är det? Jag vill... Uppredera vår guld. Ja, men jag måste ha guld! Jag måste ha guldet! Jag med! Ja, men vad behöver du då? Jag behöver göra en pickax. Ja, men jag har inte ens en pickax. Nej, jag behöver göra en pickax också. Ingen är typ inne i mitten, eller? Vänta... Har du trillat ner när du har försökt ta... Ta vadå? Vart är diamond generatorn? I min mage. Här måste det vara. Så, inne i huset där. Men alltså jag menar här i mitten. Ja, den är där uppe typ. Så jag vet inte om jag ska förklara. Så. Gold level 3. Uppe? Ja.
Ja, ah, där. Jag har 5 diamondes. Den är level 2. Ursäkta om du står stilla lite. Jag får snart. Jag får. Kom hem så vi kan uppgradera vår... Diamond generator. Nu får inte det här. Den är väl lite, va? Gå in i mitten, gå in i mitten. Vi måste hålla mitten för att få bra grejer. Ursäkta, jag var snart. Sip dam dam. Ursäkta om ni hörde där. Det är min kompis som jobbar sig. Vem är det? Albin. Jag skulle göra någonting. Vad skulle jag göra? Jag skulle göra match. Jag skulle göra block. Du, har du en sån här diamond picka eller? Mm. Ja. Eller så? Köp obsidian. Jag har bara 5. Jag har 10. Är det 20? Shit, ni ser så laget eller? Är det mycket lag? Det var, alltså det kommer och går. Alltså lag för dig eller lag för inspelningen? Lag för inspelningen och mig. Tror du jag kan ta den? Nej, vi måste gear upp oss. Så ser vi farlig ut. Jag är redan farlig. Jag föddes farlig. Det är så bra. Jag ska gå till pink först. Varför? 25 diamondes för att uppdatera en guldgenerator. Aldrig. Ja, men jag uppgraderade den till 3. Du drog ut... Jag drog ut. Oh, jag kan köpa full iron armor. Det gör jag visst. Men alltså, han är dum. Du! Jo, vi måste skaffa oss bow. Du, kom in. Har du diamondes eller? 3. Men du måste hjälpa mig. Vad gör du? Jag är på lila. Oh, nej, det går inte. De... Jag måste ge upp mig. Jag måste få bow. Kan man inte sälja skit? Så. Tjening. Vad är det? Tjening, han jagar mig, jag är låg. Dog du inte? Nej. Jag laggade däremot. Jag kommer till vår. Vad sa du? Tja. Jag dödade den. Ja, bra. Ja, gör armor till mig också då. Jag måste bara... 17. Nej, du ska göra diamantarmor till mig. Diamant finns inte. Nej, ja. Förlåt, men jag måste bara köpa... Nej. Bow. Nej, ja, men... vad köpte du nu? En bow. Josef, du får köpa... Ja, men jag har jättemycket... Jag har... Åh, skiven. Det var mycket. Jag kan köpa armor. Chestplate, det är alltid bra. Men jag har redan chestplate. Ja, men bättre. Här. Alltså, det där var onödigt. Han kommer! Det där var onödigt, för du tog upp den inte. Titta, nu ser vi farlig ut när vi har bow. Han kommer. Han är så dålig! Du tar han. Köp. Du, vad ska jag köpa? Ska jag köpa leggings eller? Jag dödade han. Jag köper leggings. Gör det. Till mig? Ja, jag har ju redan full iron armor. Varför skulle jag köpa leggings? Du, kommer du eller? Vänta.
Alltså förlåt mig, men jag blir fett arg snart. Varför då? För det är någon som kommer bara... Du, vart är du? Jag har iron leggings åt dig. Ja, jag är på lila. Jag ska ta dem orange. Hade jag tänkt. Ja, vi är hon. 15 demondes behöver jag. Jag behöver för långa. Ja, men jag håller på 25. Ja, då behöver jag 15. Ja. Du har chestplate. Alltså, vad vill hon med? Han är dum i huvudet. Den där snubben som bara står här och väntar på mig. Han är fett störig. 15. Vad har du? Nej, jag behövde bara 10 egentligen. Jag har ju... Så. Nej, jag sätter obsidian. Men hallå, kom. Du har full iron armor när du kommer hit. Vänta. Jag ska köra YOLO på ett ägg här. Ja, gör det. Ja, jag fick det. Jag one-hittade. What? Kan man det? Vadå? One-hit ägg. Ja. Okej, det är så nu. Kungen av djungeln. Aj, det törs. Du dör inte, va? Nej, jag kommer hem. Av några som jagar mig. Ja, men idag skjuter jag ner dem. Joffe, vad är detta? Du! Okej, farmor eller? Vänta. Men skit dem. Skit dem. Det är bara vårt ägg som lever. Det här. Nu går vi inte på tills vi har fulla diamond armor. Iron armor. Jag har fulla iron armor. Nej, men vi måste ha bästa, vi måste ha lite grejer. Jag vill ha den bästa pickaxen. Men det får du fixa själv. Men jag behöver diamanter för det. Ta inte diamanter då. Ja, du kan. Hur mycket diamanter har du? 2. Okej, vi uppgraderar diamanter. Vad tics? Jag fär! Du ligger åt mycket före mig. Ja, men det är för att du går och dör. Men jag får ge mig alla diamanter du får. Okej? Okay? Nu måste jag köpa lite golden. Men du, jag ska göra en yxa. Kan du bara... Ska jag? Jag behöver också en yxa. Ja, men du har en yxa. En yxa behöver jag. Jag sa väl att jag... Men yxa har jag. Ja, men ge mig diamanter. Jag har inga diamanter. Det har du visst. Nej, jag har inte. Du tog ju nyss 2 stycken. Ja, men jag ger dem till dig. Nej. Det gjorde du inte. Jo, men... Ge mig. Där. Hur mycket har du? Tar det fortfarande 5 sekunder? Nej. Har du uppdaterat? Det tog 5 sekunder för den. Har du uppdaterat? Den är level 2. Ja, men då tar det 5 sekunder. Ja, men level 1 då. Men då tar det typ 10 sekunder, eller 20 eller vad det. Då tar jag det mer 10 sekunder. Weapons. Här. Eller vänta. Vi måste uppdatera, eller? Va? Guld ska jag köpa. Ska du köpa guld? Nej, jag ska köpa golden apple. Vad är den bästa? Är det... Iron. Jag vill köpa en sköld. Ja, men då får vi samlar inte det till det först. Vi måste uppdatera den här. Du, kan du samla till obsidian eller? Mm-hmm. Jag har 19 guld på mig. Hur mycket guld är det? 0. 1. Jag kan göra 3 obsidian blocks. Ta inte guld då. Ska vi göra YOLO på något lag eller? YOLO? Jag måste pickaxe. Vi ska göra Swolo. Hur mycket kostar den bästa pickaxen? 10 diamanter. Ja, det köper jag. Nej! Du köper den billiga. Okej? Okay? Jag för allvar då. Det är för sent. Men alltså Josef, du måste lyssna. Förlåt för att jag lyssnar nästa gång. Men jag har 10 igen nu. Du lyssnar aldrig. Joffe. Alltså, köp en kista. Nej, gör det själv. Okej, du gör det själv då. Vad kostar en kista? Ja, hur ska jag veta det?
Jag går in och tittar. Du går in och tittar. Inte jag. Du kan göra. Okej, då gör jag det. 5 guld. Köpt. Kan jag ta sönder vårt ägg? Nej, det kan du inte. Skulle jag göra. Skit och skit. Jag har 10 guld. Alltså, vad, hur har du satt ut obsidianblock? Jag bara satt ut. Fel. Nu tog du guld, eller hur? Nej. Bra. Det kommer, jag får den här. Den här. Jag får den här. Den här. Vad sticker det? Kom igen! Du behöver en boa. Ja. Jag sköt ner han. Jag köper en boa åt dig. Den bästa. Ja. Vill du ha en punchbow egentligen? Jag vill ha med punch. Okej, då köper jag en punchbow. Då får du komma ner, har du guld eller? Jag ska göra obsidian också. Ja, men du måste köpa lite pilar också. Jag ska göra obsidian också först. Du, punchbowen, här. Där. Jag sätter den på min F. Just det går ju! Det ska ha. Då kan man skjuta och slåss. Det går egentligen inte, men man kan skjuta och sen bara... Va? Va? Det finns inte vi ju, men... Har du mycket obsidianblock där uppe, eller? Jag behöver inte så mycket mer. Hur så? Alltså, jag tycker att vi bara ska satsa på sköld nu. Så. Nu har jag byggt in vårt ägg. Hur mycket demoner sa du? 5. Ja, bra. Då kan jag få köpa en sköld först. Men skit i sköld, suger. Ja, egentligen gör det. Ja. Sådär. Men vad ska vi köpa då? Hur mycket kostar ett notch? Notch är 30 damage. Vad kan man köpa som är bra? Alltså, det är en kvar, Joffe. Vi behöver inte det. Nej, egentligen inte. Vi har vårt ägg kvar. Ja. Okej, det här kanske inte är så roligt för videon. Vi köper skit! Nej. Vad är det där? Spökig pil, vad är det? Jo, nu vet jag. Vi köper olika pilar. Det finns en pil. Då ser, om du köper dem med långsamhet. Ja, slowness. Ja. Jag behöver lite mer guld. Då jag har guld. Hur mycket? Men det är, jag ska köpa nya pilar. Mycket pilar eller mycket. Ja men här är 13. Jag lägger dem här nedanför. Sköt du eller bara han? Jag tänkte inte skjuta. Så du sköt. Ja, jag gick bara in i guldgren. Och då sköt den. Alltså, vi har alldeles för mycket iron. Ja, kan jag få 25 diamanter? Varför då? Gissa. Men säg varför. Jag uppgraderar. Jag måste bara samla. Men, vad ska du göra? Sköld. Men skit i det, för det är en kvar. Det ska vara roligt. Krossa han. Och svårt. Krossa han. Och svårt. Okej, vart är han? Vänta, jag ska bara köpa sköld. Om vi dör nu. Då skön. Då skärmar du. Då skärmar du mig. Vad hade du dig då? Därför vi har ju bästa grejer. Du dog, va? Va? Joffe, jag tog vårt ägg. Va? Joffe, hjälp mig, kom hem. Hjälp mig. Jag kommer dö, alltså. Josef, fort! Josef! Hur kan du? Josef! Va? Nej, det stod att han gjorde det, eller? Va? Det stod att han tog. Nej, jag dog! Han också. Han också. Nej. Vad sker händer? Jag block! Jag block, Joffe. Han kommer ta sönder vårt... Jag har slowness.
Kan han lägga av eller? Jag får skön damp. Så fast jag utanför världen. Jag har 2 HP uppe. Ja, men det är bara dö, det är bara dö. Han kommer aldrig ta oss. Jag har 1,5 HP nu jag får till. Alltså det är snarare vi som kommer döda han innan han dör. Alltså. Ja, för vi har spawn protection. Du kan inte du försöka köpa ett svärd? Medan han står och slår på mig menar du? Ja, men om jag slår på han. Nej. Kan han bara lägga av eller? Men det stod ett fort ägg gick sönder. Haha. Kök. Vad är det? Nu kan jag ta vårt ägg säkert. Jag har lite iron. Han kommer såhär bara komma ner bara surprise motherfucker. Kolla. Men du vet vi har ju en kista med grejer. Snusko. Du hjälp. Du vi har en kista. Köp block. Jag kan inte skjuta mig här för jag har en woodlager som står där. Tack! Du har käkat golden apple. Skit dit, vi döda. Kanske. Men jag får sticka ifrån. Josef! Ja, vad är det? Kan jag få tillbaka eller? Men du har tillbaka på då? Järnet. Men förlåt då! Han har tagit vårat ägg! Det står ju att han har det. Han har tagit vårat ägg! What the? Kan man inte bara... Du fixar en bo, gå in och bara köp en bo! Jag behöver diamonds. Han är Steve! Jag är 1,5 HP. Är du säker? Du kom igen! Du köp bara... Bo, jag är på väg. Har du diamond eller? Oj, jag dog. Asså! Jag får fan inte nu. Du har spawn protection! Vad har du för något svärd? Hur vet att jag har inget svärd. Nej, vad hade du då? Jag gör pilar. Göm dig! Vi har spawn protection! Jag Spring därifrån! Aj. Bajskorv! Han kommer allt. Alltså vi kan bara lugna ner oss här. Kan jag bara få köpa det? Är du död? Nej, jag köper pilar. Vi hade inte alls spawn protection ju. Jo, det hade vi. Varför dog han? Han bygger upp sig och jag har råd med en bow. Bra. Alltså. God dröm att du kommer få vara där. Jag är för! Vad är det? Han har ju hack! Ja. Jag tror det. Ner igen! Ner! Nej, jag bor! Droppa! Nej! Droppa! Jag la ner kistan! Alltså, han är lite farlig. Alltså, han har ju gadda. Nej, lägg tillbaka boen! Vad gör du? Jag har inte bo på mig. Han är på taket. Har du bowen eller? Han är på taket! Upp fort! Har du bowen? Upp fort! Ge bowen då! Men jag har inte den! Tog han den. Men upp alltså! Va? What? What? Va? What the? What? Tog du bowen eller tog han den?
Jag tog bowen. Åh, oh, men varför gällde den inte till mig? För jag köpte pilar. Jag köpte pilar! Jag med. Men ska vi köra till game? Du vet att du spelar in. Ja. Oh, ja, men jag tror vi måste avsluta den här videon nu. Ja, ja. Jag hittar ännu för den. Oh, ja, men i alla fall, tack så mycket för att ni tittade, så säger vi hej då! Hej då!